Ronia! Du är ett åsknattsbarn. Ett vittrenattsbarn. Det är dags. Du måste släppa henne lös. Ett öga mot skyn. Ett öga mot skyn. Det finns mycket du måste akta dig för. Men det märker du. Det är bara saker där ute i skogen som kan skada den. Du är lagen. Hejda de där satans mattor så borkar rövarna genast. Annars hittar jag någon annan som gör det. Släpp allt ni bär på. Det tar vi hand om. Borka svin! Håll dig borta från henne. Matti skulle bli rasande om han visste att du ens tänkte tanken. Ja du, Mattis. Det var ett tag sedan. Din far var rövarhövding. Som min farfar och hans far. Du kommer också bli en dag. Bli som du. Aldrig i livet. Hon sitter fast i taket. Varför gör hon så här?